Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Viktor Palovaara hemma på Kalvholmen, är du där banan? Ja, den är fin här, det är hårt och fint och lite småstudsig så, men det är som det brukar vara här, så det är som vanligt. Säsongen har ju igång, men du hade lite bekymmer med skador i början, men nu är det på väg att rulla ordentligt. Ja, jag kom igång nu efter skadan här och varit borta i ungefär en månad, så kom igång igen och åkte ett par 6-7 tävlingar kanske, så började rulla igång igen och hitta tillbaka till lite form. Det är det som är viktigt för att få upp tempot ordentligt, förstå. Ja, det är mycket, mycket mängdträning som gäller och åka mycket och just för att få upp självförtroende och allting sånt. Så det gäller att åka mycket och försöka och vara positiv på när det går lite tungt. För det gör ofta det i början när man kommer tillbaka efter en skada. I år körde vi, om vi börjar med Polen, körde för Ostrov då, i första ligan där, och då blir det en annan nivå. Ja, det är det. Det är tufft. Det är typ som, ska man säga, elitserien här då, Bauhausligan där. Det är ungefär samma nivå på förare och allt sånt. Så det är ju, ja, alla toppar utom GP-åkarna egentligen, och så de här allra bästa utanför där som åker i högsta ligan i Polen där då. Så nej, det är tufft. Det är så, men jag känner att jag platsar där och har gjort mig förtjänt av att ha en plats där, så jag tycker det, ja, börjar närma mig där jag borde vara. Det har tagit tag och tag sen då dit, så att man får den här, ja, reella grundplåten för att satsa ännu hårdare. Ja, det gör det. Det tar ju många år liksom. Det gäller att åka mycket varv och få bygga rutin. Så det är ju lite speciell sport det här. Att man går ju mycket på rutin och på att lära sig och ställa in cykeln och allting. Med. Det är mycket flackande fram och tillbaka. Så det tar ett par år innan man liksom kommer in i vart man ska. Ja, allt med mentalt och med grejer och material och allting sånt. Rospiggarna, Halstavik också. Svenskt lag, svensk mästare för några år sedan här. Och det kör du också. Ja, precis. Man får ju dubbla upp lite så, lite skillnad från andra sporter här, att just åker i olika lag och olika serier. Jag kör där upp och satsar stenhårt på att försöka förbättra förra året när vi blev trea i serien och fick en bronsmedalj. Så vi går för att ta oss till final i år, och jag tycker vi har ett väldigt bra och jämnt lag där uppe, så det är roligt att komma dit till matcherna. Ja, det är din bästa säsong under hela karriären förra året här. Lite gupp här då, men en liten skada här då. Men vad tänker du? Nej, jag tänker bara jobba vidare på det som var i fjol här och försöka och utveckla mig och bli något snäpp vassare också. Jag känner att jag har väldigt hög högsta nivå nu, och det gäller att bara kunna jämna ut det lite så att man inte har några dippar. Så jag ser positivt på det och försöka jobba vidare på det jag har byggt upp under fjolåret här. Seriespeedwayen, vi ska väl lägga till här också att du kommer att synas på Kalvholmen, men är det ibland med solkatterna också? Ja, precis. Jag kommer ju åka här i stort sett. Försöka åka varje match där när det inte krockar med något annat. Så åka alla hemmamatcher och så mycket bortamatcher jag kan där. Så vi siktar på att försöka ta oss till final och försöka spöa valsarna när det blir derby. Sen har du ju, varje år så försöker man ju ta sig ända fram till Grand Prix. Det är ju det som är det finaste då, att hamna i GP-serien. Det är kval och grejer på gång. Ja, på lördag ska vi ner till Slovakien och åka ett GP-kval här. Så det är som en kvalsemifinal då. Så det är topp 4 av 16 som går vidare där. Så tar man vidare sig till Gislaved. Där det är topp 3 som går vidare sen då. Så det är stentufft om platserna. Så det är bara att ladda starter och ut med armbågarna. Så förhoppningsvis kan man ta en av de platserna där. Mycket bra förare, och sen så till och med sådana där som kör i GP som kör kvalen ändå ut i fallat. Ja, precis. Det är ju många som vill både slå sig in där då och hålla sig kvar i GP. Jag känner man kanske att man är på gränsen för att klara och hålla sig kvar, för det är bara topp 6 som får en direktplats in i GP där från årets VM-serie. Det är många, många bra förare med, men ska man ta sig till GP så vet man att det är tufft. Liksom. Så det är bara att köra sitt eget race och så hoppas att man har dagen på sin sida. Annars får man sitta och titta på tv varannan lördag då, va? Ja, precis. Då får man sitta hemma, men det är inte lika roligt. Nej. Och sen så en alldeles stor grej som du varit med på tidigare, men nu är det tillbaka formatet på ett rätt sätt med 5 förare i lag-VM slutet av juli. Det måste ju också vara att köra för Sverige där då. Ja, det skulle vara riktigt kul. Jag fick vara med i fjol här på Speedway of Nations då, när det är som en par kan man väl säga, par
av VM liksom, och då jag var med som tredje gubbe där då och fick inte åka något hit, utan nu satsar jag på att försöka ta en plats i, nu är vi fem som ska ner och åka, så jag hoppas att jag kan hänga i lika bra som förra året, och som jag, det har gått än så länge, så tror jag att jag ska kunna försöka ta en plats där. Mm. Polenkontrakt, du har gjort också lite andra grejer än polsk mekaniker bland annat och lite så, du kan väl berätta vad det ger på sidan om också? Nej, det är ju mycket liksom, när man börjar det gå bra så kommer man ju, ja, får man ju bättre kontrakt och allting, och det blir mer krav och allting, och då gäller det att ha, jag har ju haft farsan i alla år som har varit med mig här och mecka och åkt alla resor med mig, så nu fick jag ta och anställa en polsk kille här som är med och kör bilen och är med och tvättar och allt sånt, så kan pappa vara med lite när det passar han bättre, och vid lite större, viktigare tävlingar så kan vi gå tillbaks till, ja, köra som vi alltid har gjort då, och så sen sköter jag och mekanikern där allt vanliga seriematcher för det mesta. Mm, och bilen går mellan Sverige och Polen? Ja, för det mesta där, så han brukar åka ner på tisdag eller onsdag efter elitserien här, och så kör jag och farsan allsvenskan på torsdag, sen flyger jag ner till Polen och så får han flyga hem sen igen, och så åker han bil upp igen till matcherna. Mm. 5-10 000 på läktarna där i Polen. Och hur är pressen? Kommer ägaren fram och säger att om du kör 3-0 att skärp det? Ja, så är det. Du får ju liksom, det är press, och en etta är inte bra, utan det är en 2 och en 3 som gäller liksom, och det är vinst till varje pris, och du får ju, ja, det är bättre betalt, men det är krav därefter också, så det, gör man en dålig match så kan få man höra att man inte behöver åka dit nästa vecka, men sen får man åka dit ändå, så det är lite hårdare stämning där än vad det är här, men det, ja, man har lärt sig efter åren liksom, så man låter inte påverka en allt för mycket. Lite sent igång här, men vad har du för mål för sommaren då? Nej, det är ju att försöka ta mig till det här lag-VM där, och så samtidigt en pallplats i SM. Det var 4 där förra året, så jag vill klättra upp ett steg där och försöka vara på pallen då, och hoppas sikta på att vara högst upp, men framförallt en pallplats är det jag siktar på, och sen göra det bra i serierna jag åker och försöka bli en ledare i lagen där. Höja lägstanivån? Ja, helt klart. Det är det som krävs för att man ska komma långt i den här sporten. Fick vi se 2 rejäla starter här. Hur viktig är starten i Speedway? Det är jätteviktigt, speciellt nu för tiden när alla åker så fort och är så skickliga chaufförer. Liksom. Och så som motorerna är gjorda, att det är väldigt mycket kraft i dem och varvar mycket, så är det väldigt mycket som är just från start där. Det är väl 80-90% av heat är start och första sväng. Liksom. Det är ju det viktigaste, är från start och in i andra sväng som är det absolut viktigaste. Det är där man ofta kan avgöra ett heat. Det här sitter i huvudet lite grann, det är de gångerna man släpper lite för långsamt. Ja, men det är det. Och så om man liksom, man blir lite, kanske lite distraktioner från någonting annat sådär, så kan det bli att man missar släppa eller att man är nästan överladdad och så vill man släppa fort, och då kan det bli ibland att det blir tvärtom, det får motsatt effekt. Så det gäller att vara laddad men inte för överladdad liksom. Det händer väl ibland att man kanske inte får den där klockrenan, men kan ta någon annan väg också i det här. Ja, precis. Det gäller ju ofta att ha en plan för om man tar starten, då är det ofta lätt liksom vart man ska åka, men sen missar man starten från speciellt på utsidan där, så gäller det att ha en plan på om man ska vika in eller försöka gå på insidan eller ja, ladda all fart in i andra sväng där för att försöka komma ut först där. Det är det som är ja, det lilla trixiga med det. Du hade ju en väldigt bra form förra året och började starta direkt bra då på våren. Det höjer självförtroendet naturligtvis. Ja, det gör det. När man vet att man hoppar bra från start så är det viktigt där, så jag har startat bra i år också, så jag har haft lite problem med handen där som jag skadar och så gjort att jag tappar lite poäng mot vad jag ska göra. Så det, jag tror bara jag får åka lite mer så sitter starterna som de ska igen, så då kommer det bli lika bra som förra året, om inte lite bättre. Berätta om motorn som du har på den här. Det är en GM, italiensk märke. Jag köper kit som det heter, då, som är isärplockat, bara lösa delar. Och så sätter vi ihop det själv. Och pappa och Biss är på älgetrim som trimmar till det och ser till så att allt ser bra ut. Och vilka grejer vi ska ha i och allt sånt där. Så
sköter vi det själva istället för att ha en motortrimmare som har kanske 20-30 andra förare, så kör vi det själv och vet vad som passar mig och vad jag tycker om att ha. Sen är det ju en väldig skillnad om du åker på den här banan eller om du åker på en som är lite längre. Då måste du ju sätta upp en annorlunda. Ja, precis. Jag har ju olika motorer som jag vet att de funkar bra på långa och korta banor. Liksom. Om det är halt eller om det är tjockt, mycket material på, så har man lite olika så som man åker med. Alltså, när man åker till en tävling så har man ofta två hyfsat lika, men som skiljer sig lite grann på beroende på hur banan är. Och sen ställer man upp det fina sen med drev, tändning och munstycke där då, på, beroende på hur banan är för dagen. Så. Men man vet ungefär på vad man vill ha för motor på rätt bana. Så. Ja, och sen så känner du efterhand, det där har beroende på om det är varmt eller kallt och olika sådana saker också. Ja, det gör det ju. Själva motorn i sig är ju, den får ju en karaktär beroende på hur banan är och vad det är för väder och så. Sen får man ju finjustera det. Ofta med väder så är det munstycke och tändning som man justerar med där, och bakdrev är mycket längd och hur tjock banan är och sånt där, om det är hårt eller halt. Så annars är det mycket munstycke då, beroende på väder där, om det är mycket syre i luften eller om det är varmt eller kallt, så får man finjustera det lilla där. Jag förstod det förra året när det släppte lite grann, för att du sitter på bättre grejer. Ja, precis. Vi fick bra snurr på det i fjol där, bytte lite grejer och så som gjorde att det fick fart. Och så med bättre grejer så ökar självförtroendet också där, och jag tycker i år har vi lyckats hitta någonting ännu lite bättre, så det känns som, ja, behöver inte oroa mig för motorerna som det ser ut just nu i alla fall. Det gäller att tiden jobbar lite för den, så vi får köra mycket. Ja, precis. Det gäller det att vara igång här och försöka köra mycket och sen samtidigt läka från skada emellan här då. Och om man är i speedwaybranschen är man ju alltid igång för alldeles för tidigt mot vad man ska, så jag var igång efter 3 veckor när jag bröt handleden nu, så det gäller att försöka bita ihop så man kan köra tidigt. Patrik, när man ändrar här i cykeln, nu kan du väl berätta vad du gör? Ja, han vill sänka tändningen här nu när vi tränar här i Karlstad. Så nu sitter ju tändsystemet innanför kåpan, och så är det 3 insegsskruv som jag lossnar på. Och sen finns det markering innanför kåpan här. Så får den ju vrida den tändningen som man vill ha. Finns det markering därifrån 20 till 30 grader. Hur ofta händer det här när det blir bråttom? Det händer tyvärr alldeles för ofta, för han kommer in och säger att cykeln är lite för stark eller lite för svag. Och ändrar den här, det låter fjantigt, men det gör sån skillnad. Det gör jätteskillnad. Hur stark motor du än har och vilket drag du har in, så måste du ner med kraften i backen. Ja, precis. Har du för stark cykel så spinner det bara, och då kommer du inte framåt. Så du vill ju hitta det där så cykeln går framåt. Och det är små grejer, så det är ju tändning och även munstycke då. Nu har vi ju alla grejer i Polen, men jag kan ju visa vart förgasaren sitter i alla fall då. Slangklämma som håller i förgasaren. Och sen får du ju bryta upp förgasaren, så sitter det en stor mutter här, så löser den där, och inne där sitter ju munstycke. Så det är ju ganska fort gjort då, men det vill ju samtidigt inte att det ramlar in en massa skräp, för insuget blir ju precis rakt ner, och det som går in där, det går ju genom motorn innan det går ut. Så men där inne sitter munstycke i alla fall, och det är också jättestor skillnad om en byter. Ibland blir det bra och ibland blir det mindre bra. Det här då, du pratar om tändning, munstycke, men så pratar vi om drev också, berätta om det lite. Ja, det är ju, vi har ju ingen växellåda på cykeln, utan det är ju direkt, det är ju bara när du släpper kopplingen. Då går ju, när motorn går, så går ju bakhjulet för att få att stå still, och så har vi en torrkoppling. Och drar du in kopplingen, då snurrar motorn och då står bakhjulet still. Och för att, på en bil då, om du vill åka fortare, då lägger du i 4an, 5an, 6an. Men eftersom vi inte har några växellådor, då får vi ju sätta på ett mindre drev. Då går ju cykeln fortare. Men det här man kan göra på plats när man... När tävlingen är igång, det är de här 3 grejerna kan jag säga. Ja, och så längden på cykeln. För bakhjulet är ju, det är ju slitsat hård. Det har också en, tar man bort en rulle, så kan det bli att cykeln går framåt istället för att den spinner. Men samtidigt får du inte ha för mycket heller, för då blir det ju att då vill han ju gå på bakhjulet, och det är väldigt svårt att styra en cykel när han går på ett hjul. För den som ser detta utifrån, det är lite grejer. Ja, det
låter fjantigt, men det är ju alla de här världsstjärnorna säger det, inställningar. Och det är de här grejerna som man håller på med. Ja. Motorn här då, har du köpt ett kit som du har och sen så har du, det är du som har satt ihop ett sen och berätta. Ja, tillsammans med en som håller på att renovera motorer så har vi... Johan Biss Eriksson, va? Ja, älgetrim där så har vi försökt att hitta på något eget för de är ju rätt dyra motorer. Alltså, för att få ner kostnaden och de två vi köpte har ju funkat jättebra hittills. Så det är kul. Kopplingen då, Patrik? Ja, det är ju, finns ju en uppsjö med olika lameller för det första och sen finns det ju en uppsjö med olika fjädrar. Så det får ju prova sig fram vilken hårdhet på fjädrar vill ha. Och sen även när du, det är inte som på en vanlig MC att du rör inte spännen på kopplingen, men det gör du på speedway. Och det är ju, du skruvar in om du vill ha hårdare eller ut om du vill ha lösare. Och det är ju det här smacken får då, det här liksom smacken i cykeln då liksom. Det är ju Berntsson till exempel, han har ingen smack alls, han har en slirkoppling. Men Victor kan inte ha det, för när han åker så då brinner kopplingen upp. Så han måste ju ha lite smack i kopplingen då, så det där är ju jätteviktigt att hitta det som du vill ha då liksom. Jo, men att starta det är så viktigt också. Ja, det är ju det, men åker du lika fort som den som står bredvid så är det ju en fördel att vara först. Det är ganska enkelt, så ja, så kopplingen är ju riktigt viktig alltså. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.